Param param pam pam pararam pam. Ställer vi av den rackan där och så ställer vi av den rackan där. Och då undrar kanske folk vad jag gör. Det kan jag förstå för jag har bara kameran på. Gott om folk om, välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softis. Hej Softis. Hej. Han hörde du inte det där? Jo. Men jag hörde inte dig uppenbarligen. Nej, nej. Nej, vi har ju... Lyssna för dåligt. Nej, vi har ju problem. Oh. Vi har haft problem. Där kom tåget. Ja, jag åkte precis över och på fastna under bommen. Vi har ju problem här med våran voice communication, så att säga. Ja. Men... något. Och det verkar inte lösa sig heller med tiden, så vi får se vad som händer. Vi kanske bara får sluta och göra YouTube helt enkelt. Det var ett skämt, det var ett skämt. Ja, det är märkligt ändå, kan jag tycka. Ja. Vart är du på väg? Ja, jag är faktiskt på väg för att så. Jag tror du skulle så hemma. Det ska jag, men sen såg jag att det var ett gärde här. Och jag tänkte, jag kan inte låta bli att ta lite gratispengar. Så... den lilla där. Ja. Nu är det sorgehum jag ska... Fan, Lars-Ola. Hirsch på svenska. Sorgehum. Ja. Hirschenfält. Ja. Ja. Lower sidor B, unfold sidor A. Så. Duktig. Ja, så vi ska få lite gratis pengar här. Det var inte så mycket pengar, men det var ett par tusen i alla fall. Och jag tänker att det är ändå ett par tusen, eller hur? Det, ja, ett par tusen är ju ett par tusen. Nej, sluta nu. Vad fan gör han? Sluta med det där. Stop it. Så rätt nu. Ja, det ska jag banne med sig göra. Och... Ja då! Nej, för det är ju också en grej man kan tjäna pengar på ifall man fyller den där med frön. Den här, ja. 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 Inte tjäna pengar, spara pengar. Ja, spara pengar. Ja, det är en väldig skillnad. Ja, det blir ju same. Ja, det blir ju inte det. Ja. För du har, de sparade pengarna har du redan från början. Tjäna pengar, då har du ju ingenting från början. Någonting har man ju, annars kan man ju inte spara. Nej, det är inte säkert. Det finns ju någonting som kallas för... om man bara har massa skulder. Ja, men då sparar man ju inte. Nej, då sitter du i skiten kan man säga. Ja, precis. Då har du ju inget att spara. Så, sorry. Vi ska faktiskt göra så att vi ska ta lån. Ja, yes! Ganska saftigt också. Yes! Precis som jag ville. Sist nu trivs du. Ja, nu mår jag bra. Så, ja. Då går vi in i pengarna här. Och så jag tar hatar när man säger så i farming. Ja, det gör du. Faktiskt. Urgen att dra ett pappaskämt hela tiden. Nej, gör inte det. Nej. 172 000 behövde. Jag tar lite extra lån för att det alltid är kul. Ja, workers kostar ju ett par kronor. Ja. Och sen går vi in på kartan och sen går vi och väljer det här fält nummer 7 här. Kostar 172 000. Men, gott om folk om. Nu köper jag den här. Så. Nu har vi köpt ett fält här. Men, gott om folk om. Nu ska ni veta att den här är ready to harvest det här fältet. Och det är sunflowers på det här fältet. Så vi ska ta och, om du har gjort dina uppgifter rätt så har du hyrt ett nytt bord, eller? Exakt. Ja, yeah. Softis har hyrt ett bord som vi kan harvesta sunflowers med. Så vi ska harvesta dem och sen ska vi tömma in de sunflowersarna i våran oljeproduktion. Där vi redan har 69 000 liter raps ifrån våra fält. Exakt, som ni ser här. 69 000 liter canola. Så sen när vi ska sova... Då kommer cashen flöda. Det kommer den att göra. Jag vet inte hur det fungerar om den kör liksom lite av varje eller om den börjar med den ena, men mycket olja blir det. Det blir det ju och förmodligen så kommer vi inte ens behöva sova så pass mycket att vi... Ja, vi får se. Vi kanske sover så pass mycket att vi får in så att vi använder upp allting. Det hade ju varit lite kul. Ja, och se hur mycket pengar vi får in så vi kan börja... Planen är väl att sälja fältet sen igen, va? Ja, för att den ligger ju lite weird till. Jag hade valt ettan och två är exakt. De är betydligt bättre till. Vad är det ens på ettan? Ingenting. Det är inte det, nej. Nej, jag tror det är tomt. Tvåan är ny harvestat. Bomull, ja. Ja, precis. Nej, så sjuan blir väl egentligen att vi harvestar... Tömmer in våra solrosor som vi får. Eller ja, fröna. Och sen säljer vi tillbaka sen. Ja, för att det här fältet är lite dumt. Ja, jag är inte på den. Nej, okej.
Det är lugnt. Så får vi se vad vi gör sen. Men du kan du börjar där och så kör jag lite här. Och så tror jag faktiskt att jag ska ta ett nytt kontrakt här när jag håller på. Du kanske vill börja så lite hemma med. Ja, vi har ingen såmaskin just nu. Nej, men när du är färdig med den där. Ja, då kommer jag börja så hemma. Men jag funderar på om det finns en riktigt fet här kultivating för 8000 spänn. Så jag tänker att jag tar borrow items på den. Ja. Fin. Men vad ska du så hemma då? Nej, det vet ju fan. Kanola, antar jag. Kanola. Ja. Vi har ju en grain mill också, icke att förglömma. Nej, det är sant faktiskt. Vi borde kanske så lite oat. Blanda ut det lite, för vi har väldigt mycket nu i den oilmillen. Kan man börja för... Fy fan vad vi behöver köpa fertilizing. Ja, ah, jo, det är sant. Men då tar jag och gör så här att jag sticker till våra nyborrade... Vänta nu. Sitter du i borrowen? Nej. Har jag tryckt på borrow? Vadå borrow? Jag tryckte på borrow. Nej, det gjorde jag fan inte. Jo, det gjorde jag. Den försvann. Nej, nu blev det så igen. Ja, uppdraget är borta eller? Uppdraget bara puffade. Ah. Fan. Det har hänt en gång förut eller två gånger förut. Det är så jävla konstigt det där. Ja, det är lite tråkigt. Ja, då tar jag den för 5000 då. Det var inte alls lika kul. Inte överhuvudtaget. Nej. Oj. Det var inte så där bra. Men kärran ledig? Ja, den är ledig. Jag tar kärran för att jag tänker inte åka med den där fram och tillbaka ända där bortifrån. New Holland, väldigt fint. Jag har ju köpt en kärra. Ja, det har vi gjort i pausen, ja. Just det, ja. Det är därför pausen. I pausen. I mellan avsnitten kan man säga. Ja, det var ju en paus. Ja, det var ju en jättelång paus på flera dagar. Ja. Vad kostar den? 23. 23 000. En Rudolf på 18,5 kubik. Som hittat. Ja. Fälten men den hjälpte till ganska bra. För det var inte kul att åka över hela 3:an och 4:an här för att tömma harvestern hela tiden. Två harvesters. Ja, två till och med. Precis. Jag tar och börjar kultivera här då. Och sen, vi kan väl nästan ta lite paus och så återkommer vi om en stund när det har hänt lite saker, tror jag. Ja. Så där så avgått folk. Då har vi klara. Kan du tänka dig vilken paus, vilken effektiv paus vi hade där. Och en jättelång paus. Alltså, det har hänt så mycket. Jag har blivit gravid. Nej, men alltså, vi har... Ja. Nej, jag har inte blivit. Nej. Jag käkade en semla visserligen, men det betyder inte att jag är... Nej, okej. Okay. Var den jättestor semla? Ja, den var så god. Ja, nu tycker jag ju väldigt mycket om semlor här. Men det var inte det vi skulle prata om idag. Vi har ju harvestat hela det här solrosfältet i alla fall. Den här är ju... riktigt som tänk så mycket solrosfrön. Det är jättemycket. Det kan du knapra på en hel vinter. En hel livstid förmodligen. Ja, förmodligen. Hur mycket blev det? 16 000 liter. 16 000. Och skicka tillbaka headen här. Så. Ja. Och så skulle vi kunna ställa tillbaka fältet faktiskt. Mm. För vi vill inte ha det fältet. Nej, det här vill vi inte ha. Det var inte bra att skörda, för det är för nära vägen, det är för nära träna, det är jättenära vattnet. Det var ett jättedåligt fält faktiskt. Ja, och sen är det på andra sidan. Den här järnvägen, ja. Ja. Hällstundviker. Så det här fältet vill vi inte ha. Jag har också i pausen... Nej, vad gör du? Stanna inte så där random. Jag drog på cruisekontrollen. Jag har fertilizat båda våra fält. Ja, just det. Och nu börjar du så här borta. Ja, nu sår vi också. Plus att vi har gjort klart två av våra kontrakt. Det var den såkontraktet och en av kultiveringskontrakterna. Ja. Du, vet du? Nej, berätta mer. Den fertilizar inte. Den fertilizar inte. Då får vi göra det sen då. När den är färdig, ja. Jajamän. Ja. Just det. Så då vet du det. Då vet vi det. Här hade du missat en fläck också för övrigt. Ja, en liten fläck. Ja. Vi får ta den sen. Vi får ta den sen då. Vi får ta den sen. Men det blir jättemycket olja här. Det blir extremus mängdus. Nu ska vi se. Ja. Sen har vi den här 43%an. Vilken är det? Är det den blå traktorn eller? Jajebula, det är det. Den var fan men inte snabb du. Men det var ett ganska stort fält. Jävlar, vad stort fält. Hur mycket pengar får vi för det här då?
5700, det var ju inte... För 11, eller? Ja. Sen är det ju massa... Ja, sen är det ju massa bailing-uppdrag här. Vad tycker du... Så vi kan ju göra. Finns det... Har man, jo, man hade två maskiner, va? Det är hur många maskiner som helst här. Ja, där... ja, men alltså maskiner man kör. Ja, det finns två. Gör det. Förutom på ettan här, där finns det bara en traktor. Men på 15, där har du två maskiner. Mow the grass i field 15, then bale the grass and wrap it. Mm. Så egentligen så ska vi bara klippa det. Vi ska mowa det. Jag menar vi ska klippa det, vi ska bala det och vi ska plasta det. Ja, ja precis. Och sen ska vi transportera bort dem också. Till biogas. Ja, men vi har ingenting som vi kan plocka upp dem här. Borde man inte få med det när man hyr detta kontraktet? Eller tar detta kontraktet? Den sista är en loader. Aha, okej. Okay, så den plockar upp den själv. Ja. Det här känns, om jag ska vara helt ärlig, så känns det där som ett helt egen, ett eget avsnitt. För det kommer ta sån tid. För vi måste göra det tillsammans. Ja, det lär vi göra, ja. En klipper, en mower tänkte jag säga, men en bailar. Ja, ja. Den är rätt stort också. 15 är det. Det vi snackar om i dimme där i alla fall, minst. Ja, det är det nog jag. Skulle du kunna göra nästa gång kanske? Kanske inte ska ta det idag. Nej. Nej. Alltså om man ser pengar i tid, ja, så är inte de där kontrakten värdare. Nej, det är det definitivt inte. Då kan man ju bara sova tills det kommer fertilizing uppdrag. Då går det snabbt. Eller så sover vi två nätter och så har vi fått in det på olja. Jo, fast det får man ju inte magiskt. Det måste man ju faktiskt jobba för. Nej, men man får så mycket mer. Ja. Man kan ju sova många nätter och få väldigt mycket på samma tid. Så det vi egentligen väntar nu på är att hela vårat fält, eller hela våra fält ska bli... Sådda. Sådda. Ja, båda två, ja. Just det. Så frågan är... Ska vi hyra in en sån maskin? Alltså, den där är som sagt skitdyr. Ja, men hyra in. Den kostar... Oj, jag får inte se hur mycket den kostar för vi har inte så mycket pengar. Nej. Jo, du, apropå det, ska vi ta och skicka tillbaka det fältet då? Ja, just det. Och det var ju en annan grej där vi kikade på med. Berätta mer, jag kommer ihåg. På rean. Ja, det måste vi göra. Ja. Det känns värt det. Cell. Med tanke på hur stora alla fälten är här. Alla är jättestora. Det räcker liksom inte med en maskin. Nej, precis. Så här är det gott om folk. Vi har ju hittat på rean här. Så är det en topliner. Det är en precis sån harvester som vi faktiskt har. Men den är på 58% rea. Det är rätt mycket. 8000 kostar det för övrigt att hyra såmaskinen. Ja, okej. Okay. Det är ganska mycket pengar. Det är rätt mycket bara för att hyra. Då tänker jag att vi nästan skulle kunna låta den så ena fältet. Sen sover vi. Ja, kan vi göra. Men jag tänkte att vi skulle ta och köpa den här rackaren. Ja. Och då tänker ni kanske, men varför köper du inte den här? Det är för att vi använde ju den här förut och den var ingen höjdare. Den är lite för liten till de här gigantiska fälten. Ja, den var ingen rolig. Nej, det var den inte. Så jag tänker att vi bara helt enkelt tar och köper den här. Ja. Because why not? Till den också då kanske. Ja, det kanske vi måste köpa. Ska vi ha ett likadant bord vi redan har? Ja, eller? Ja, jo, det kan vi nästan ta. För jag tänkte att vi skulle ta ett bord som faktiskt man kunde så andra saker med, typ solrosor och så, men just, de blir samma nästan. Ja, bara. Kommer vi ens göra det liksom? Vi har John Deere 625X, det är den vi har. Är du inne och kollar nu eller? Ja, jag kollade vilken köp, vi har. Köp en sån rackare då. 625X. Så ska jag betala tillbaka ett par lån här, för vi har ju lån, du vet. Ja, 43 000 kostar headern. Ja, fy fan. Så det är rätt mycket pengar. Ja, det är mycket pengar. Så. Ja, spara lite här så att han har råd och så hela fältet. Precis, nu har vi 95 000 i lån kvar. Ja, vi kommer att 40 000. Ja, vi kommer att få in rätt mycket på oljan. Ja. Ja, jag får hoppas det. Ja. Men
Jag tar och hämtar upp den här harvesting-tjusan här. Jävlar vad det låter. Ja, den du köpte, ja. Den nya. Hur trasig är den? Det är inte speciellt trasig. Jaså? 30% typ. Hur länge är den använd? Det står vid hastighetsmätaren. Längst ner. 33 timmar. Det är ganska mycket. Men det känns ju som att... Och den har gått 33% i skada ungefär. Ja, typ. Ja. Men... Då är det 66 timmar kvar då. Ja, och det känns ju som att vi kommer dra in våra pengar på det. Med den här. Det tror jag definitivt. Ja. Sen kan man... den är ju ganska dyr den där. Sen kan man ju heala den, va? Ja, ja. Med en sån healing potion. Ja, exakt. Jävlar vad snabb den här var. 130 000 kostar den. Har vi den? 130 000. Ja, harvest uppdrag tänker du. Ja, det tänkte jag faktiskt på. Här, ja. Harvest the oat. Det var sjukt lite pengar. Harvest the soybeans, det kan man göra med den här, va? Ja. Det ser ut men den med oaten, ja. Det kan ju vara så att det blir någonting över. Ja, och vi behöver ju oat. Vänta nu, ja. 18 ska det är där du står nu. Det är den det... du är på. Mannen! Ta och hämta den andra harvesten. Så dual wheel då? Ja, vi måste ju ändå vänta på att den sår. Så ja, varför inte? Eller? Ja. Nej, men ta den då. Så får vi se ifall det blir något över. Jag tänker att det är väldigt intressant ifall det faktiskt blir någonting över. För då tar vi ju det såklart. Då snor vi. För det måste man ju naturligtvis ta innan man acceptar kontraktet, va? Eller rättare sagt innan man lämnar in kontraktet. Eller hur funkar det? Hur fan funkar det? Nej, men alltså du kör ju, du harvestar alltihopa och sen säljer du ända tills det står att uppdraget är färdigt och är det nog över då tar man det själv. Jo, men vart säljer man dem? Ja, men det kör vi ju in hemma i grain millen. Nej, men jag menar det som de... Ja, det står ju, det är supermarket. Okej, okay, så vi... Men det är det jag menar. Så man säljer det vi behöver tills det blir 100% och sen innan man lämnar tillbaks uppdraget så snor man resten. Ja, för ja, jag vet faktiskt inte ifall... Om du har i din maskin, du har sålt allt du ska sälja, så vet jag inte ifall det försvinner ur din maskin sen. När du lämnar in det, det vet jag faktiskt inte. Så det är säkrare att skicka in det i grainmillen hemma först. Ja, för här står om, du... Om det går. Ja, vi får testa helt enkelt. Ja. Vi gör det, vi tar en liten... Hur ser våran... Jag kan se hur det ser ut. Ja, den är, ja, det är lite kvar. Men vi tar en liten paus då och så börjar vi harvesta och så återkommer vi helt enkelt. Ja. Nej, men gossfolk, då har vi harvestat klart hela det här oatfältet och nu är frågan, kommer vi få någon oat kvar? Mm. Vi har ju dumpat i, eller vi är, man kan kunna säga att vi är 95% klara. Med själva harvestingen och inlämningen av oaten. Men jag har 6,5 tusen liter kvar här. Ja. Så vi får se hur mycket av det som blir kvar efter de där 5% har blivit uppgåttan. Det blir inte mycket. Så jag tänker ta lite i taget. Ja, gör det. Trycker jag och trycka till i så fort den har börjat tömma. Ja. Det var för snabbt. Ja, det är 5% till så. Som ska i, som sagt. Hur ser det ut? Nej, det är fortfarande 5% kvar. Du driver. Nej, 4%, 3. Nu då? Hur ser det ut? 1%. Ja, nej, 1%. Nu då? Nej, 1%. Nej, men sluta nu. Nej, det är tyvärr så. Där! Där! Nu hörde jag något. Ja då! Harvest income? Nej, vänta. Vänta, va? Ja! Ja! Är det för att kontraktet är klart och jag... Ja, då sålde vi resten. Nej, jag har inte sålt allt. Nej. Det kom hem och dunka i det hemma då, det lilla som blev kvar. Ja. Nej, men du skulle inte lämna in kontraktet. Du försvann väl där i kärnan? Nej, det är kvar i kärnan. Jaha! Jag har fortfarande 962 liter. Ja, det var det ju inte värt. Alls. Okej, okay, så vi kan säga så här. Vi fick... Fast du vet. Ja, kontraktet i sig fick vi 3,5 för. Ja. Det var rätt lite. Eller ja. Skitsaksamma, det är 3,5. Sen
när det var klart så fortsatte jag ju att sälja här. Mm. Bara det lilla som vi sålde där fick vi 1800 för. Så nästan halva kontraktet. Eller ja, över halva kontraktet. Av en liten dutt. Av en liten dutt, ja. Så att uppenbarligen är det ju så att man tjänar ju faktiskt rätt så mycket. Procentuellt sett så tjänar man ju rätt så mycket extra pengar genom att ta den där lilla slatten som blir kvar. Och göra någonting med det. Och i det här fallet så sålde jag ju en del utav och resten kommer vi nu lägga in i... Fast jag vet inte fan, är det värt att lägga in detta? Det är ju inte ens 1000 liter. Det kommer inte ens bli ett stycke bröd utav detta, väl? Jo då. Blir det det? Jo då. Är det... Det var oat, va? Ja. Eller vi kanske har lite oat kvar i den? Nej. Nej, okej. Okay. Jag vet inte. Men det blir mer mjöl än vad du har oat. Ja, just det. Det är sant. Ja, nej, så att det, ja, man kan ju säga att vi tjänade pengar på det. Definitivt, absolut. Ja, det, alltså vi gick ju inte minus. Nej. Men det vart inte så mycket plus heller. Nu fertilizar du det, ja. Ja. Vi kan också säga det att vi har sått nästan båda våra fält med oat. Det var inte meningen. Nej, det var inte meningen. Nej. Men nu blev det så. Ja. Den startade automatiskt och gick över på andra fältet. Ja, den fortsatte över vägen där. Ja, det var inte meningen. Den här rackaren är snart klar. Det är helt sjukt att den här stoppar hela tiden. Ja, fältet är helt fel vinkel. Det är så här jättesnett. Ja. 45 grader brukar de lösa, men det där är liksom snävt. Ja, det var konstigt att det inte funkar. Jättemärkligt ändå, i och med att det är i spelet och automatiska... Nu blev det klart. Och automatgrejerna är en del av spelet. Jag tycker det är weird. Det är weird. Men de där grejerna tog du lånar du med uppdraget? Ja. Ja. Så och vi 5 fick 5000 till för det där. Då kan vi betala in en femhunka. Ja, en. En femhunke. En fem behöver resten till frön och workerpengar. Bara 90 000 kvar i lånet. Ja. Men summa summarum så kan vi också säga så att vi har köpt en harvester. Och ett bord. Det här avsnittet. Ja, just det. Och bara det är 90. Pengar. Det är 100 000 här. Så det har vi ju... Vi har ju faktiskt en harvester mer det här, nu i slutet på avsnittet än vad vi hade i... In the beginnings, så att jo, säga. Jo, det är sant. Och sen har vi... Bara på de senaste avsnitten så har vi införskaffat extra fertilizers. Två extra små traktorer. Vi har införskaffat det här släpet. Ja, det är med. Så nästa gång så skulle jag vilja ha en till... Ja, softis. Jag skulle vilja ha en till traktor och en till sidor. Ja, en till sidor? Ja, men vi har bara en sidor. Ja, jag vet, men den är så jävla dyr. Jag vet, men förhoppningsvis nu, när vi har sovit bort den här dagen, så kanske kommer in en sån på... Ja, jo. Det vet man ju inte. För sale-fliken. Men oavsett gott om folk... Jag tror vi måste ta en paus till nu, för annars får inte ni se hur mycket pengar vi får in. Nej, det får ni inte. Men vi måste ju sova nämligen alldeles strax, men då måste det där fältet bli... Det måste bli färdigsått först. Två runder kvar, tre runder kvar. Så, ja. Så tar vi en paus. Ska vi ta en paus tills vi har sovit, så vi får se hur mycket pengar vi får in? Ja, kan vi göra. Men jag vill bara kolla hur mycket vi har. Vi har 68 000 canola och 16 000 liter sunflowers. Och vi har... En gnutta. Fan, du får ändra inställningarna här strax så vi får köpa fertilizer för nu är slut. Yeah. Båda. Men som sagt, då kommer ni se vad vi får in i cash av att sälja 68 plus 16 helt enkelt. Det kommer bli rätt mycket, tror jag. Förhoppningsvis. Vi är alldeles vi är tillbaks om en stund. Strax tillbaks. Om en stund, strax tillbaks om en sekund. Jajamän, gott om folk. Nej, jag ska sova en gång till ju. Jag ska sova en gång till. Gott folk. Ja. Välkomna tillbaks till sömnmaratonet. Jag vet, har vi sovit 12 gånger, eller? 15 skulle jag tro. 15 gånger, kanske? Ja. Vi har sovit... Oj, vad vi har sovit. Ja. Det har snarkat så mycket på skärmen här så att det halva kunde varit nog. Men då ska ni också veta det att vi har fått in 212 000
på den. Vilket är väldigt mycket. Ja, det är väldigt mycket. Sen ska ni också veta att vi har blivit av med 300 euro för varje gång vi har sovit, i och med att lånet har kostat 300 spänn i ränta. Så det var ju någon som inte ville betala av lånet vartefter. Det optimala hade varit att betala av lånet vartefter och sen så. Men då hade inte ni fått se hur mycket pengar vi hade fått in. Nu nej, har vi nej. 212 000 och vi har blivit av med, låt oss säga, 4,500 kronor i ränta. Eller euro i ränta. Ja. Men då kan du ju betala lånet nu då. Nu kan jag faktiskt betala av lånet. Och det, gott om folk om, ska jag faktiskt göra här. Och så kan vi ju säga också att vi fick jättemycket pengar medan solrosfröna var kvar i oilmillen. Är så sinnessjuka. Jag tror vi fick, så länge solrossiden sålde så fick vi in 30 000 per sömncykel. När solrossiden var slut, då fick vi in 5 000. Ja, lite varierat. Lite varierat. 11, 12, 12, 8 på sista. Ja, på de sista tre. Så det var upp runt 10 000 i per sömncykel. Ja, så att det gav mycket, mycket mer med solrosolja. Ja, det kan man ju se också, om man vill titta. På? Så ser man ju. Nej, men man ser ju vad priserna är. Ja, du menar så, ja. Ja, det kan man göra. Sen sa vi väl lite så att vi kanske eventuellt skulle ta, och efter vi har harvestat klart här nu, eller det ska vi inte göra just nu, men när det är harvestat färdigt här, eller ja, det ska jag faktiskt göra just nu, men när det är harvestat färdigt så kanske vi ska solrosor här istället. Ja. Canola rapsolja 5000, solrosolja 6,3. Ja. Just nu. Bara en sån sak. Canola? Ja. Och det här är oat. Blev vi av med oaten förresten i... Ja, det blev vi på första natten där. Ja, det är inte kvar. Så ja, det inte. Blev vi av med, så är det. Ja. Det blev vi av med. Alltihop. Mjölet havre, också. Havre är ju det som ger... vad heter det? Mest mjöl. Ja, just det. Det är ju därför vi har det. Ja, och nu är det bara havre här. Ja, jättemycket. Allt, bara havre, alltihop. Men frågan är, har det kommit några nya fina åkrar här som är redo att harvesta? Ja, du menar så. Vi har 19. Ja, du vill inte betala lånet. Och 19 är bomull. Jag har gjort det. Nej. Jo, det hade du. Ja. Fan, mycket vi hade kvar. Ja. Vad trevligt. Ja. Så nu har vi 120 000 kvar här. Det är ju perfekt, för då kan vi köpa en ny såmaskin. Ja, det räcker inte riktigt. Vad är det på tvåan? Det växer någonting där. På torn? Ja, där du är nu. På tvåan? Ja. Ja, det är canola. Jaså? Ja, men det är inte klart än. Nej, nej, det ser jag. Du tänkte om vi skulle köpa det. Och sova lite. När det är färdigt. Ja. 19 är bomull, softies. Och det är färdigt att harvesta. Där får vi in sjuka mängder pengar. Ja, där. Och det är ganska stort fält också. Det är ett långt fält, vilket är trevligt. Så det kan bli en del pengar där. Ja. Då får man hyra en... Men om vi skulle köpa tvåan för att harvesta kanolan, då sparar man ju tvåan sen. Ja, ja, givetvis. Obvio. För den är ju, vill vi ju ha. Men ja, absolut. Bomullen där. Bomull är ju, säljs ju väldigt dyrt. Ja, så det kan ju vara aktuellt. Men har det kommit lång in... tid och det är inte så kul. Men det är mycket pengar. Det är ju det. Och jävlar mycket kultiveringsuppdrag. Harvesting. Sowing. Vi kan ju sikta på den, tycker jag, kanske nästa gång. Bomullen? Ja. Det skulle du kunna göra, jag ser också. Jag menar att det här kommer ta lång tid att skörda den här oaten här, så att då kan man lika gärna hålla på och leka runt där. Men så du, länge med bomullen. Ska jag ta sowing field 14 här? Det är 12 000 spänn för den. Ja, gör det du. Corn. Ja, då får du låna grejer. Ja, men precis, jag bara så att vi inte, vad sa du? Då måste de planter. Ja, så att vi inte glömmer bort den. Så att inte den försvinner. Jag tänker att ta den, för det är ganska... För den kan ju faktiskt stå och gå medan vi gör annat. Ja, det här till exempel. 12 000 är ju ganska... Ja, det här till exempel. Ja, 12 det är 000 är ju ganska bra. Men, gott och folkom. Med det sagt så tackar vi för idag. Och i nästa avsnitt så kan vi kanske se fram emot lite bomull då, eventuellt.
Hoppas på det, hoppas på det. Jag fick en sån störd bild precis i min grupp. Jo, jag ska skicka den till dig sen. Det var jätterolig. Så ska du få en jättekul av mig. Jättekul bild. Vad roligt att vi kan dela med oss bilder till varandra så oftast. Ja, här ska du få den. Skitsack samma. Låt dem förkomma. Glöm inte det här. Fet tumme upp. Kommentera, prenumerera. Kika in morgondagens avsnitt så ses vi helt sonika där. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.